Tjingelångan och välkomna till den här videon. Idag blir det video för er trackday-fantaster. Nej, men lite hur ni rengör eran bil efter ni har varit på en trackday. Självklart fungerar det ju här lika bra på en bil som inte åker på banan också. Men när man åker på banan så har man ju oftast lite stöddigare skivor och belägg, så det dammar som fasen. Ni får bruna däcksidor, det ska jag tipsa om hur ni gör rent det. Till exempel däcksrester som flyger från andra bilar när man ligger tight så här nära varandra, pickar upp massa grejer. Så kommer det ju alltid däcksrester överallt på bilen. Och de kan vara lite varierande svårt att få bort beroende på lite vad man har för skydd och så under. Självklart en hedlig tvätt så att vi får bort flugor och mygg och såna där grejer. Men bara lite allmänt tips och tricks för er som åker bana. Och ja, men bara en rolig video att kolla på. Bakom oss så har vi en supernice 335 BMW med extra allt. Massa effekt, grymt väghållning och chassi under till. En 8 HP-låda i den här faktiskt. En modern, typ en automatlåda men som växlar jäkligt fort från BMW. Och bara allmänt en skön video att hänga med i. Så att vi kör igång. Jag brukar alltid börja med fälgarna. För att när man har varit på en bana så är det ju, det är ju typ här det blir som smutsigast liksom. Så brukar jag börja med att köra våran flygrostborttagare Relieve, och som ni ser nu så är det ingår det alltid till Relieven den här lite annorlunda triggern som gör att det går åt mindre produkt, ni kommer kunna sprida ut det bättre och sådär. Och sen så kommer vi behöva gå på och såklart schamponera och göra ordning fälgarna utöver det. Men ofta så får man också väldigt bruna däcksidor. Och det här tipset kan ni ju ta på er vanliga gatbil också. Men då har vi lite olika alternativ. Så dels så bör man ju köra flygrostborttagaren även på sidorna. För att oftast är det ju också bromsdamm och sådär som kommer in i gummit och fastnar. Men annars har vi två andra riktigt trevliga alternativ. Antingen Koenigsegg's, alltså Ghost Gleam Revolve, som är en fällrengöring men som är helt grym på däcksidor. Så har ni inte provat den så är den helt fantastisk. Det är bara duscha på så ser ni hur det här bruna liksom kommer dras ut ur däcket. Och sen får man upprepa vid behov. Annars använder man våran extract alkalisk avfettning också. Det här är ju inte speciell alkalisk avfettning i och med att den är helt märkningsfri trots att den är i koncentrat. Så det är lägre pH-värde men högre alkalitet. Vilket gör att den här kan inte jämföras med en vanlig alkalisk avfettning då, inom parentes vanlig. Så den här fungerar också jäkligt bra på däcksidor. Och då är det med alla de här tre. Jag brukar dra på flygrostborttagare och sen någon av de här två ovanpå. Låta dra en stund, skrubba lite, spola av och så får man upprepa vid behov. Ofta så brukar det bara räcka. Då har vi ju spolat rent och det värsta från fälgarna. Sen kommer vi tillbaka vid schamponeringen. Så ska vi såklart schamponera in i fälgen och göra den fräsch. Men nu är det här typ en sommarbil och då kommer ni undra, vad fasen, du står ju med en Flara Biosolv, alltså våran märkningsfria kallavfettning. Man kan ju såklart använda Dissolv, alltså våran vanliga kallavfettning också. Men när man är på en trackday så det kommer massa rester upp från banan. Du har petroleum som kommer alltså från däcken. Du har avgaser från andra bilar när du ligger ganska så här tight, och många har ju lite påställda saker precis som den här när man ser hur det är helt så här nästan sotigt där bak. Så jag brukar faktiskt alltid köra kallavfettning, och då kör jag lite mer än vad jag brukar. Normalt brukar man köra upp till dörrkanterna. Ibland kan man även behöva köra taket. Det beror lite på vilken bil det är. Men nu blir det egentligen alla de vanliga stegen. Så att vi kör Biosolv, våran märkningsfria kallavfettning. Alltså kallavfettning helt utan farosymboler och grejer på baksidan. Och 100% biologiskt nedbrytbar. Vi kör den på bilen. Sen går vi på, över det då, så går vi på med en flygrostborttagare igen. Och så lägger vi alkaliskt och så låter vi det här dra en stund. Spolar och så kommer vi tillbaka. Så kommer det ännu lite mer tips just med de här kanske däcksresterna och sånt där som är kvar liksom. Och nu vet ni att man inte ska hålla på och pilla på lacken när den är smutsig. Men mer bara för att visa att liksom, kolla här nu vad enkelt det här släpper. Och det är ju, ni ser, bara rinner svart ner. Så det här är ju massa äckligt skit liksom. Och sen så Viktor som äger bilen, jag ska polera av om det blir någon reper där. Men i alla fall, nu låter vi det här dra en stund, så går vi på med Relieve, alltså flygrostborttagaren. För att få bort alla så här bromsdamm och annat goj som sitter.
Okej, lite fail alltså. För att normalt på en vit bil som åker trackday så brukar det bara bli helt jävla lila här längs med hela sidan. Vi ser ju att det börjar bli lila såklart och det börjar rinna ner lite. Men såklart lite beroende på vad man har för belägg och andra grejer och sånt där. Så att ja, när vi åker med våra lite vrålstödja Endless-grejer, då brukar det bara bli helt mörklila längs med hela sidan. Jag vet faktiskt inte vad som sitter på och han kanske körde på en jättelugn trackday sist. Nu underhåller han den här bilen jäkligt bra, men jag hade i ärlighetens förväntat mig lite mer lila eller ganska mycket mer lila överallt. Det är några små partier där det blir lite extra så här prickar och sånt, det är lite på huven, lite på sidorna. Så att det var ju verkligen inte någon galenskap med det, men skitsamma, vi ska ju få den här bilen ren i alla fall. Så nu kör jag på alkaliskt ovanpå det här, alltså extract. Då har vi kommit till schamposteget och jag kommer att foama ut nu. Inte helt nödvändigt, men det är lite kul så jag foamar ut allting. Går på med typ en mikrofiberduk och kör med fälgarna och grejer, såklart min egen hink. Sen schamponerar jag hela bilen. Överallt på bilen så är det ju såna här däcksrester. Nu är det ju Viktor som äger den här, han använder ju våra grejer sen innan så det är bra avrinning och ett bra skydd. Så många av de här däcksresterna nu när man har ett bra skydd sen innan och jag tvättar med våra grejer eller något annat, så kommer ju de här däckresterna att släppa ganska enkelt vid mekanisk nötning. Det vill säga när jag sen går på med svampen eller washpadden eller washmitten eller vad vi nu väljer där ute, så kommer det här försvinna. Så att jag kommer att komma med tips när de sitter som berget eller för er som typ av PPF eller någonting när det typ har bränt in i det och så också. Det är skitenkelt att få bort. Så att egentligen så tror jag att det mesta av de här däcksresterna kommer att försvinna nu när vi mekaniskt går på och gnuggar lite. För att ni såg ju på sidan där, så fort jag börjar nudda lite så släpper ju allting av biosolven. Och biosolven, ja det är ju en kallavfettning så den löser ju upp även däcksrester. Så därför vi kör kallavfettning också efter trackday-grejen just för att bli av med alla de här däckprylarna. Nu kan det i normalfallet se 100 gånger värre ut beroende på när man har kört, hur man har kört eller för er som kör drifting då framförallt kanske. Men jag kör ut schampot och så schamponerar jag bilen, det är inte svårare än så. Kolla här nu när jag kör bara försiktigt med svampen här. Så försvinner ju däckresterna. Och då är det så här, som sagt, mycket av jobbet har ju biosolven gjort. Men också, ni som åker trackday, se till att lägga på ett bra skydd i grunden. Förslagsvis absolut det bästa att ha PPF, men annars så ni får lite göttig avrinning och grejer så oskydd såklart så är det Magnify Coating. Och då står ju det mot sånt här mycket bättre. Det blir mycket enklare att underhålla grejerna sen efter. Jag vet faktiskt inte om han har Magnify Coating. Jag vet att han körde Refract i alla fall för en stund sedan. Då har vi ju spolat av schampot och allting och ni såg ju på videon. Alla däcksrester bara trillar av för det ligger ju Refract i grunden. Men vi måste ju boosta på det lite extra i alla fall, så någonting kul. Amplify Wet Coat, världens enklaste produkt. Bara något, dusch. Jag brukar köra, där får ni lite avgöra själva om ni står där ute när det är sol och vind och grejer. Så ni behöver inte använda massvis, ni kan köra någon panel sen duscha av. Men tänk på det för i alla fall för er som står ute. Risken att en wet coat torkar är lite tråkig om det är massa vind och grejer. Man har bara dra något dusch lite här och där och sen så spolar vi av.
Ja, då var vi klara då och ja, det var ju egentligen kanske inte så mycket svårare än vanlig tvätt. Jag hade förväntat mig att kanske däckresterna skulle sitta ännu värre. Ibland så gör de ju det när solen har legat på sådär. Kanske lite mer bromsdamm på sidorna. Men skitsamma, det är ju samma grundsteg oavsett. Skulle ni nu hamna i det läget att det inte fungerar lika lätt som jag gjorde nu, om man har ett bra skydd i grunden och tvättar bilen relativt snabbt efter en trackday, då har vi ju ännu lite värre grejer att tillgå. Så att antingen Prime, som är våran panel wipe, jätteenkelt, bara gnugga, alltså ut i en mikrofiberduk, en liten dusch på kanske, gnugga lite försiktigt så kommer ni få bort det. Alltså däck är ju petroleum, men liksom, det är ju gummi. Så att allt som är liksom lösningsmedel då, tar ju bort det. Så att även alltså Dissolve, våran kalla fettning, Biosolve, våran kalla fettning, men Primen är lite sådär, ja, den är ännu lite kralligare. Skulle det då mot förmodan kanske sitta som fan, ni får typ inte bort det. Det är tjocka lager, det kanske sitter i eran wrap eller eran PPF. Då kan ni köra Restore, vårt polermedel, i en liten mikrofiberduk, gnugga lite försiktigt så kommer ni få bort det också. Så att det är inte svårare att tvätta bilen när man har varit på en trackday än en vanlig tvätt. Men det är bara som jag sa, man kan behöva köra kalla fettning mitt i sommaren när man normalt sett inte gör det, precis som vi gjorde nu. Annars är det bara vara noggrann, dundra på med allt som vanligt igen, så syns vi där ute på banorna. Så att ha det så bra, tjaba! Som ett litet bonusklipp, nu har vi inte lagt på någon däcklans ännu. Såklart avslutar vi med det också. Men kolla vad rena och fina däcksidorna är. Ni såg ju, vi körde ju Ghost Gleam Revolve. Alternativt Extracten, gnugga lite så blir däcksidorna kanonfina och grymma precis innan man ska lägga på däckglansen så att den fäster bättre och ser trevligare ut.